vara typ efter varandra. Men genom hela här längs med. Okej, nu kör vi. Här var lite fotövning. Jättebra. Så olika sorters fotarbete. Fotarbete på hinder. Hur ska man göra det typ eller så? Man springer på så mycket fart. Ja. Man springer på mycket fart och så hoppar du. Du. Ska du ha först? Ja, det är det som är frågan med att få först. Bra. Ser det bättre Yeah, but I don't know.